Just det, den bilden som ligger ut. Och sen är det sånt typ det kommer. Och där är vi tillbaka till Fuji igen. Jisses vad det händer saker här. Ja, det är jättebuzz och massa knappar som det trycks på. Det är jättekul. Din första gång, har du hunnit känna någonting? Ja, och alla är jätteschyssta för alla stoppar upp när man kommer förbi och så vill de jättegärna presentera vad de håller på med. Så att de är jättetaggade för presentationen imorgon, känns det som. Mm. Alla är helt på. Det är så det funkar här på 24 Hour Business Camp. Alla är taggade, alla pratar med alla och det är full rulla hela tiden. Men sen gör vi någonting till. Vi bjuder in lite gäster som man normalt sett inte träffar på ett sånt här camp kanske. Och med oss här nu så har vi Sara Modig från Näringsdepartementet. Och vi har Johanna Paulini från Tillväxtverket. Jättekul att ha er här. Ni har inte hunnit känna in någonting, men bara så här när ni kom infarande, så hur kändes det? Massa energi. Extra festligt att se så många webbutvecklare i Jakarta. Första gången jag fattade storheten i digitala tjänster så var det när jag var i Tokyo för en massa år sedan. Så det känns lite grann som att komma hem. Vi knyter ihop säcken lite. Precis, grann här. Ja. Har du fått någon intryck? Ja, jag tycker det känns jättespännande. Jag längtar tills vi har pratat färdigt så jag kan gå runt och prata med dem och höra vad det är de gör. Och precis som du säger, jag hoppas att de vill berätta för mig också. Det ska bli så himla spännande. Mm. Det är lite buzz av energi här inne tycker jag. Det känns jättespännande. Vi ska inte uppehålla er för länge här. Men vi kan väl bara berätta lite grann. Vad är det du gör för någonting på Näringsdepartementet? Jag är för tillfället projektledare för den innovationsstrategi som regeringen tar fram. Startskottet för den gick ju förra året när statsministern sa att Sverige ska stärka sitt företags- och innovationsklimat och vi ska ta fram en innovationsstrategi. Eller han sa till och med att vi tar fram en innovationsstrategi. Och det är lite intressant därför att på sommaren då innan han sa det här så hade regeringen antagit en tjänsteinnovationsstrategi. Där bland annat frågan om digitala tjänster och så vidare var en av de frågor som vi jobbade mest med att försöka förstå. Vilken roll spelar staten då för det här? För det är ju inget som vi traditionellt har pratat om som en del av innovationspolitiken direkt. Så det är ju jag. Och då får du berätta vad du gör också. Tillväxtverket, vad är ni, vad gör ni och framförallt vad gör du där? Ja, vi är en myndighet som ligger under Näringsdepartementet som jobbar med företagande, entreprenörskap och regional tillväxt på olika sätt. Så vi ser väl oss som en del i innovationssystemet kan man säga, men den delen som jobbar mycket just med entreprenörskap, att göra verklighet av sina idéer. Vi finansierar inte forskning, även om det är såklart en jättestor del av ett innovationssystem. Men vi jobbar mycket med de entreprenöriella förmågorna, att man ska kunna starta ett företag om man vill eller man ska kunna utveckla sina produkter, sina varor, sina tjänster i olika sammanhang. Så det jobbar vi med. Och jag jobbar på vår utvecklingsavdelning. Så när vi får nya uppdrag, när vi får nya regeringsuppdrag eller i vårt regleringsbrev så jobbar jag med att programsätta dem i vår verksamhet. Så därför är jag såklart jätteintresserad av alla nya såna initiativ som finns och det som pågår utan vår inblandning och där vi också är inblandade såklart. Liksom. Ja. Med nya sätt att göra saker på, innovativt såklart. Fantastiskt, ni har verkligen landat på rätt plats. Ja. Och det här är ju din hemmaarena. Ja, det är lite. Det är sådana här saker som jag gillar att prata om. Och jag har ju känt Sara i många år. Så jag tänkte, vad är det som är nytt i den här innovationsstrategin? Vad är det som gör att den är extra spännande? Extra allt? Ja, det är inte minst bredden skulle jag vilja säga. När begreppet innovation i Sverige, det är ju någonting som... Vad ska man säga? Ska man göra en väldigt sådär karikatristisk tolkning av hur vi har sett på det så har det varit män i vita rockar i labbmiljöer, antingen i storföretag eller i akademin. Men vi vet och vi förstår mer och mer att innovation det är ju någonting som äger rum i vars och ens miljö, eller i alla fall som kan börja i vars och ens miljö. När jag som medarbetare eller som kund eller i någon annan roll som jag har som förälder ser någon problem eller utmaning i min vardag. Då kan det och min tanke kring hur jag vill lösa det vara faktiskt ursprunget till en innovation. Det behöver inte vara ett forskningsresultat eller en avhandling på något sätt. Och det här lite nya synsättet att se på innovation som någonting som kan börja i hela samhället och som behövs i hela samhället. Inte bara i näringslivet för konkurrenskraft och nya jobb utan också i offentlig sektor för att vi ska kunna ha råd med de välfärdstjänster som vi vill ha framöver. I den ideella sektorn för att man ska få de medlemmar som man faktiskt lever och verkar för till exempel. Och givetvis i näringslivet. Det här ställer
frågorna om vad som är viktigt för innovation i ett annat ljus. Mm. Och det handlar väldigt mycket mer om individen och människan. Vad är det som gör att jag och du som individer faktiskt kan se våra möjligheter att bidra till innovation och ta tillvara på de möjligheterna som människorna här idag. Hur konkreta är ni i den här strategin? Eller är det upp till myndigheterna, det vill säga som Johanna här, som sitter på Tillväxtverket, som ska skapa program och så? Eller är ni konkreta i er strategi? Strategiprocessen, om jag säger så. Jag säger medvetet process. Mm. Därför att ett projekt, det leder ju liksom fram till någon väldigt konkret leverans. Mm. Ofta ett dokument, och som man tänker sig regeringen som levererar en strategidokument. Och sen så stänger vi portarna och så börjar vi med någonting nytt. Men jag säger att strategiprocessen sträcker sig väldigt långt fram i tiden. Vi tittar på 2020. Och vi ska ha ett dokument klart nästa år som ska vara hyfsat konkret, men inte så konkret att det kommer att stå en massa kronor och siffror i det. Mm. Vi kommer att se åtgärder, insatser, olika typer av ageranden från regeringens sida i dialog med våra myndigheter och andra aktörer under de här åren fram till 2020, som vi har sagt som ett slags visionsår för strategin, som så att säga också är en del av strategin. Dokumentet, som sagt, var inte jättekonkret, riktlinjer har vi talat om. Mm. Men processen, strategin i sig, ska ju naturligtvis bidra till att saker och ting händer hos våra myndigheter, men också i miljöer som den här. Mm. Och hur tänker ni, Johanna, där? Ni har redan börjat med lite nya program, och vi hörde Vinnova tidigare här som berättade om att de gör nya insatser för Open Innovation. Hur tänker ni i det här att det sker massa strömningar i väntan på att regeringen kommer med sina strategier? Vad för det första så väntar vi ju inte. Vi är ju med i den här processen, och vi upplever ju att ha den här typen av öppen process som man har från Näringsdepartementet. De har bland annat en blogg som är helt ny där man kan gå in och skriva. Där alla ju medborgare kan gå in och skriva. Så ser vi att vi vill vara med i det här. Det här är en dialog som förs nu tills de har tagit fram dokumentet och även framöver. Liksom. Så vi ser väl oss väldigt mycket som en partner. Vi är ute regionalt också och pratar, och det pratas om den här innovationsstrategin överallt. Och bara att det är väldigt många som pratar om innovation, och man breddar det här begreppet, att det inte längre är liksom en uppfinnare som sitter i sin labb med sin rock, utan att innovation kan ske precis överallt och att det är processer som sätts igång. Det tycker vi är en jätteviktig del, och där blir ju också vårt arbete med entreprenörskap, företagande, regional tillväxt blir ju en väldigt naturlig del i en sån process. Så vi tror ju inte att det är en aktör som har hand om innovationer och sen kan alla andra hålla på lite med sitt, utan vi tror ju att man måste se det som en ganska komplicerad, integrerad processer. Men när det kommer ner till den enskilde så handlar det ju om att vi vill försöka hitta möjligheter för individer att kunna förverkliga sina idéer. Och hur man sen väljer att göra det kan ju skilja jättemycket. Vi har ett program tillsammans med Vinnova faktiskt som heter Ungas innovationskraft, som vi driver nu i år och nästa år. Där vi precis har haft en stor utlysning där man har fått lämna in förslag på hur man ska öka ungas innovationskraft. Vi kommer köra med tåg under första halvan. Ja, tåget. Ja, ungefär. Innovationståget kanske vi kallar det. Jag vet inte riktigt. Som kommer gå från söder till norr, tror jag, och stanna. Och där vi samlar alla aktörer som jobbar i det här innovationssystemet och försöker att hitta sätt att nå ut. För det handlar ju också mycket om det. Vi har ju ganska mycket, alla myndigheter har ju ganska mycket program och ganska mycket möjligheter att stödja de här utvecklingarna. Men vi hittar kanske inte alltid i våra traditionella program alla exempelvis våra nya innovatörer. Så det är jätteviktigt att vi får den typen av inspel och att vi också får den typen av, vad ska man säga, lite öppna uppdrag som vi kan försöka hitta nya vägar. För det tror jag är en stor utmaning för hela det här innovationssystemet framöver. Mm. Ja, för ni jobbar väl idag ändå med väldigt traditionella utlysningar och så. Har ni tänkt nytt där lite med instrumentet i sig, eller kommer ni fortsätta liksom? Nu ska vi söka pengar, för vi hade Funded by Me här innan med crowdfunding. Mm. Det är ju ett nytt sätt där du kan skapa liksom ett tryck utifrån med kapital som inte kommer liksom bara ifrån myndigheten. Det vill säga en sorts medfinansiering från allmänheten. Tittar ni på sådana verktyg? Ja, men det gör vi. Vi har ju väldigt ofta medfinansiering i våra projekt och sånt. Mm. Men man kan väl säga lite traditionellt att vi jobbar mycket med utlysningar, för vi vill inte kanske gå in och plocka
plocka de som vi tycker verkar bäst. Vi tror att man vet bättre. Vi jobbar ju ofta genom andra aktörer. Vi är ändå ganska små myndigheter som sitter på medel som vi delar ut. Liksom. Så vi tror ju att det är ute som idéerna finns. Men då gäller det väl för oss att jobba mycket mer på den kommunikationen, att nå ut till rätt. Så att säga, och inte fel på det som görs nu, men det behövs göras mer och vi behöver hitta de nya sätten att hitta innovationer när vi nu försöker bredda innovationsbegreppet på olika sätt. Men vi vill jättegärna jobba på alla möjliga nya sätt. Den här typen av aktiviteter kan ju vara någonting för oss att jobba mer med framöver. Just där man samlar unga kreativa och sätter igång processer. För vi tror ju att innovation mycket mer än att man ska få ut någonting av det i slutändan, så är det ju processer som sätter igång. Ja, ni är säkert väldigt välkomna att vara med här nästa gång vi samlas. Jag blev lite nyfiken på den ekonomiska aspekten här också, den här säcken pengar. För tittar man på den traditionella innovationen som ni beskriver som män i vita rockar som nu utbyter mot män i jukatas istället. Män och kvinnor. Ja. Män och kvinnor, ja, precis. Precis. Så känns det ju som att den tidigare investeringen var mycket högre. Alltså skulle man gå in och understödja innovation i bilindustrin eller för den delen i den traditionella tjänsteindustrin, så var det väldigt mycket pengar som behövdes. Stora säckar pengar. Det vi sysslar med här, det är ju små pengar. Alltså det är ju jättesmå insatser. Finns det en risk att man inte kan hantera den? Vad ska man säga, att man skalar ner det? Alltså, finns det ett problem egentligen är att den nya digitala tjänsteinnovationen är så förhållandevis billig? Förstår ni vad jag menar? Jag skulle vilja säga att det finns möjligen, inte ett problem, men det finns en utmaning i att vi kanske inte till fullo har förstått var behöver staten gå in? Var är det som det inte funkar någonstans? Därför att man ska komma ihåg att någonstans ändå så kan ju aldrig grundtanken vara att alla innovativa processer ska ha finansiering av staten eller offentliga medel. Någonstans så måste ju principen vara den, ska jag säga, att de här innovativa processerna ska drivas av sig själva, att marknadskraften ska vara tillräcklig någonstans. Men när vi pratar om innovationspolitik så har vi hamnat i en ganska, som jag tycker, olycklig situation, att då blir det liktydigt med den finansiering som går att få via Vinnova, via Tillväxtverket, och begreppet innovationssystem har snarare kommit att tolkas som innovationsstödssystemen. Jag har börjat säga på sistone att staten eller de offentliga aktörerna, de kan jobba på tre, om man ska kategorisera väldigt brett, tre olika kanaler. Och där det här innovationsstödssystemet då är en del. Men minst lika viktigt, om inte viktigare, är de här, vad ska man säga, andra bitarna. Dels där staten, det offentliga, som regelställare, som lagstiftare, utformare av olika system, skattesystem, arbetsmarknad, utbildningssystem och så vidare, skapar förutsättningar för förnyelse i ekonomin och i samhället i stort. Och sen den andra biten som inte minst är intressant ur digital tjänsteutveckling, där det offentliga levererar tjänster till oss som medborgare och kan göra det på ett sätt som är innovativt i sig själv, men också på ett sätt som faktiskt skapar innovation i andra delar av samhället, till exempel genom innovationsupphandling eller innovationsvänlig upphandling. Så att det gäller att vi pratar om innovationspolitiken i alla de här aspekterna och inte bara den där påsen med pengar. Nej, som kommer absolut från Vinnova eller Tillväxtverket. Men jag håller med. Visst finns det en utmaning, och vi är inte alls färdiga med den resan och den förståelsen, skulle jag vilja hävda. Hur ser statens roll i vad det gäller den digitala tjänstinnovationen till exempel ut? Jämfört med den traditionella rollen, där vi har liksom 40, 50, 60 års förförståelse egentligen. Precis, och jag kan ju dra parallellen till utrikespolitiken när det handlar om biståndspengar, då, när det traditionellt är väldigt stora potter och är väldigt så satta rör. Så här, va? Och när man nu då börjar titta på ett e-bistånd till exempel, så handlar det om så väldigt små pengar, så det finns liksom ingen struktur för att hantera det innan pengarna har ätits upp på vägen ut till mottagaren. Nej, men och sen också ett sätt, alltså det är ju inte alltid i våra program som vi har den typen av utlysningar med pengar, utan en del program som vi har kan bara handla om att få ihop aktörer, skapa mötesplatser, precis, skapa liksom en grogrund för att det sen ska utvecklas av sig själv, så att säga. Så att det tycker jag också var väldigt bra påpekande, att det kanske inte alltid handlar om att man går in och finansierar med jättestora medel, utan att man också försöker hitta initiativ och mötesplatser och ja. Ja, för det jag tänker på är ju faktiskt att själva tävlingen i sig, när man får de här pengarna och det som så att säga ger lite cred till de här som ändå lyckas få tag i de här pengarna, tycker jag, när vi gjorde den här processen med att valde ut de här projekten, tänker jag på, som fick komma hit idag, så var det ju så att det var ju någon som inte fick komma hit.
Men de har ju gjort själv. Ja. Mm. Och det är lite det som man tycker är lite spännande också. För det är ju inte så att alla som får statliga pengar är bäst. Mm. Utan det händer ju saker utan de statliga pengar. Så jag håller ju helt med där. Att det är inte, man kan sätta upp de här strategierna. Och det är väl bra om många kan förhålla sig till dem. Men pengarna kanske inte ska vara där till alla. Nej, och det vill jag bara understryka. Att innovationsstrategin handlar ju absolut inte bara om den här lilla snäva delen. Som då innovationsstödssystem eller det finansiella innovationsstödet. Utan vår ambition är ju att försöka greppa hela det här perspektivet som jag försökte liksom väldigt kort redogöra för. Mm. Både det offentliga som lagstiftare och som partner till andra aktörer. Innovationsstödssystemen, hur ska de se ut framöver? Bland annat för att möta andra former av innovation än vad vi har traditionellt sett jobbat med. Och det offentliga. Innovativt i sig själv, det behöver vi för att ha råd med framtidens välfärd. Men också som draghjälp, inspiratör och efterfrågare helt enkelt. En efterfrågan för tjänster, för varor från privata aktörer. Och det är om ett år vi kan läsa strategin på pappa? Ungefär, precis. Hösten nästa år jobbar vi emot. Ja. Det ser vi fram emot. Ja, det gör vi verkligen. Vi får jag bara skjuta in då, eftersom vi faktiskt är en miljö för digitala innovationer här, så vill jag betona, vi finns på Twitter. Samspela gärna med oss där. SVNATINOSTRAT. Men ja, alltså, den där kvällen då jag skulle hitta på att använda namnet, det är ju snabbt kan jag säga. Oh, men, är det någon där ute som kan hjälpa till? Kortare hashtag snis. Nej, men nu ändrar vi inte. Kortare hashtag snis. Och sen så har vi också en blogg som du nämnde. www.naringsbloggen.se/innovation. Ja, men för ju fler som spelar in under den här processen och är med från olika delar, desto fler kommer ju känna lite att det här är vår gemensamma grej så småningom. Precis. Jag tror vi gör ett blogginlägg. Ja, jag tror vi länken. Och jag tror framförallt att vad vi tar med oss också, det är känslan av att dörren står öppen. Alltså, nu är det upp till oss att komma och knacka på dörren och tycka till och önska och så. Och det tror jag att det finns många där ute som är beredda att göra. Absolut. Så det är och här idag och imorgon så finns det ju mängder som verkligen gör någonting. Absolut. Och vi vet sen förra gången, det finns de som idag jobbar heltid med det. Så att drömmarna lever om att kunna förverkliga sina idéer här. Det tycker jag är så härligt. Med det tycker jag vi vill säga tack till Sara Modig från Näringsdepartementet och Johanna Paulini från Tillväxtverket. Jättekul att ni tog er tid att komma hit och prata med oss. Tack för att ni kom. Vi landade lite grann i metoddiskussion här på slutet. Ja, och det är alldeles utmärkt. Det blir en riktig P3-övergång till det som ska hända nu. Nu ska vi ut och se hur teamen här ute jobbar med att jobba med utvecklingsarbetet hands-on. 24 timmar hackande. Hur går det till? För en liten stund sedan så slog Ted Valentin i klockan och startade 24-hour business camp för tredje gången. Och bakom mig så jobbar folk flitigt för att lyckas få ut sin idé, sin tjänst, sin affärsmodell, vad det nu kan tänkas vara, på 24 timmar. Det är stressigt, det är jobbigt och det blir inte så mycket tid i baren för de här stackarna. Vi tar och snackar med dem, se hur det går. Vi heter Team Skruvdragare och vi håller på att bygga en app för att få folk att låna ut saker till varandra och sluta köpa saker. Smart. Och i laget finns? Emil heter jag och David bredvid mig och bakom oss har vi Patrik och Anders som förhoppningsvis gör nytta. Och vi är från Booli och hittar mäklare här tillsammans. Okej, så hur ska ni få det här laget att jobba tillsammans nu då? Vi jobbar bara. Det är väl inget särskilt. Man bara jobbar. Ingen plan, ingen strategi, ingen taktik, ingen to-do-lista. Jo, vi kör faktiskt to-do-lista. Scrum såklart, fast det är korta sprintar. Ett par timmar. Precis. Men vi har jobbat och jobbar ihop på dagarna. Så att vi är ganska vana att jobba ihop. Så vi tror det ska gå bra. Ett tajt och triggat team alltså. Hörrni, vad hoppas ni att ni är med er idé när 24 Business Camp är slut? Uppe på scen och till publikens jubel. Bästa stället, vad ska man säga? Lycka till! Vi är ett gäng nuvarande och forna kollegor som ska bygga tiltapp.com. Och i laget ingår? Daniel Antell heter jag. Sen har vi också Erland Ranvinger och sen David från Kundro och även Emil Stenström från Kundro. Och sen Björn Scholarp ska också bygga en iPhone-applikation. Och han kommer lite senare för han var tvungen att ta ett möte på sitt vanliga jobb. Vanliga jobb, verkligen. Funkar det?
Ja, lite besvikna var vi, men det får vara, det fick funka så. Hörrni, hur har ni organiserat det? Hur ska ni lyckas med det här? Ett stort team och ett stort projekt. Det har väl varit liksom stora grejen hur vi ska sätta upp det här när vi är så jäkla många. Vi kan ju göra mycket, men vi kanske är lite för många för att liksom det ska flyta riktigt optimalt. Så att vi har delat upp oss i subgrupper kan man säga. Några jobbar med backend-grejer, några jobbar lite med frontend. Och så Björn då som frispelar lite med iPhone-app. Hur är tanken? Har ni planerat allting som ska göras i förväg eller ni tar det lite som det kommer? Vi har förberett oss en del genom att resonera igenom vad det är vi ska göra och försöka hålla ner det till en minimal produkt när vi är här. Det har vi diskuterat, men vi har inte förberett oss mer än så. Det är ganska liten. Den minimala produkten, vad kommer vi få se och höra om när ni pitchar den här imorgon? I princip så handlar det om att man kan sätta upp ett utslagsturnering i en webbapp och så bjuda in spelare till den. Och så får folk meddelande via mail när det är deras tur att spela, vem de ska möta och ska de rapportera resultat. Och så finns en scoreboard som uppdateras live löpande under det här. Spännande, lycka till! Hej på er, vilka är ni? Johanna Gustafsson. Och Christian Langren. Och ni är här med? iTeam. iTeam, vad ska ni göra? Vi ska göra en app som heter Beeper. I alla fall arbetsnamnet är det. Beeper, vad ska appen göra? Jo, det går ut på att två personer lätt ska kunna hitta varandra med hjälp av bild- och ljudstöd i en iPhone till exempel. Hur har ni organiserat arbetet? Ni är ju inte ensamma, ni har ju två personer till i teamet. Precis, vi kommer köra Scrum. Vi har suttit här på förmiddagen och skrivit lappar och gjort sprintplanering. Så nu kommer vi sätta igång med själva sprinten som då blir 50 timmar har vi räknat ut efter allting dras av. 50 timmar på 24 timmar, det är ju perfekt. Får ni ihop det? Ja, det tror jag alltid att vi ska få. Så från scenen ser vi en färdig app? Jag hoppas det. Vi ska väl komma så långt så vi kan hitta varandra igen. Vi får se vad pitchen kommer, vad vi kommer kunna dema. Men det ska absolut vara vårt mål. Jobbar ni med Scrum till vardags också? Ja, det gör vi. Det är vårt vanliga arbetssätt. Så att vi är väl inkörda kan man säga. Kanon. Plan och en arbetsgång. Perfekt. Lycka till hörni. Tack så mycket. Peter Danielsson. Mattias Aspelund. Och ni ska göra vad då? Vi ska göra ett projekt som heter Sno Looken. Vem ska ni sno looken från? Vi ska sno looken från de 9% av alla 15-25-åringar som har bloggar. Och som bloggar varje dag. Då tycker vi att de borde ha en webbshop för varenda blogginlägg de gör. Så att de kan sälja sina prylar. Eller sälja liknande prylar som det de bloggar om. Det var en väldigt väl utvald målgrupp. Det är spännande när folk faktiskt har gjort research innan de kommer till 24 Hour Business Camp. Hörrni, hur ska ni klara av det här? Har ni planerat? Har ni ett system? Ja, vi har väl inget riktigt system. Däremot känner vi varandra utan och innan sen tidigare. Så vi vet vad vi kan få ut av den andra och tvärtom också. Jag ser ett gäng post-it-lappar på bordet. Vad är tanken med det här? Post-it-lapparna, de är väl egentligen någon slags Scrum Light. Det vill säga, vi försöker bryta ner vårt projekt i små delar. Sen plockar vi dem en efter en och målsättningen är väl att vi i morgon vid 12 ska ha alla lapparna på golvet. Underbart, då vill jag se en stor fin hög och kanske en öl för att fira det. Kanon, lycka till! Tackar! Det är varmt, det är fuktigt, det är Yasuragis bad, men ingen badar. Vad är det här, någon form av arbetskamp eller något sånt där? Jag älskar verkligen våra inslag, ja. De är fantastiska. Och vilken power det är där ute. Tänk vilken, alltså den här tanken att gå in och köra hjärnet i 24 timmar och vara så strukturerade som ja, de är. Och det är just disciplinen här. Det är därför ingen är i poolen. Alla jobbar stenhårt. Mm. Shit vad vi har att lära av det. Ja. Vi som sitter och spelar Wordfeud i pauserna. Ja, precis. Bara sitta och snacka hela tiden. Ja, häftigt. Vi har IT-nomaden här, eller vad vi ska kalla honom. Marcus Andersson, jättevälkommen hit. Tack.
När man tittar på din Twitter-bio så tror jag det står så här: just nu i Italien men mellanlandar på 24 HBC innan jag fortsätter till Buenos Aires. Ja, jo, jag kom till Sverige igår. Så jag mellanlandade i Rom på vägen från Syditalien i, ja, häromdagen. Jag har lite svårt att hålla i så här dagarna här. Men... Who cares? Eller hur? Vem räknar? Men berätta, vad är det för resa du är ute på? Nej, det började med förra vintern som var lite kall och snöig och slaskig och sådär. Så jag fick ett litet ryck, sa upp mig, sålde lägenheten och ja, började med Italien. Sen har det blivit Malaysia, Thailand, Vietnam, Hongkong. Och så var jag hemma i Göteborg över sommaren och jobbade lite här. Och så blev det Italien nu på hösten. Men det är ju inte bara nöje, utan du jobbar ju. Precis, jag jobbar under tiden. Så att, och det är inte fantastiskt för produktiviteten, men det går faktiskt att få saker gjort. Men hur strukturerad är du då? Sitter du och jobbar ett visst antal timmar om dagen? Eller hur funkar det rent praktiskt? Ja, jag försöker göra det. Det beror lite på var jag är någonstans. Men jag försöker... Ja, gå upp hyfsat tidigt på morgonen, knalla iväg till något Starbucks någonstans, sätta mig och jobba till lunch och så sen fortsätta några timmar på eftermiddagen. Och sen kvällarna kan jag göra andra grejer på. Du ska snart få berätta mer om din metodik, men du måste också berätta, vad är det du bygger här för någonting? Här bygger jag någonting som heter Squashtoppen, som är en sajt som ska hjälpa squashklubbar att hålla reda på klubbrankingen på nätet. Snyggt och enkelt och lite roliga, ja, roliga små inslag. Sådär. Men det ligger en algoritm bakom som är lite speciell, eller? Precis, det är den här algoritmen man brukar använda för att ranka schackspelare som ja, finns med där i filmen The Social Network. Där den blåses upp ganska stort. Det är en ganska enkel grej egentligen, den är praktisk att ha till sådana här saker. Det går att ranka det mesta med. Var det då du kom på att du skulle göra detta? Eller? Nej, det var när jag jobbade på ett företag i Göteborg i somras. Och vi hade ett fotbollsspel. Och vi försökte hålla reda på fotbollsrankingen via ett GitHub-repository. Vilket inte var sådär jätteanvändarvänligt. Vi kör ju inte Wordfeud på jobbet, utan vi kör alfabet på jobbet. Aha. Då har vi whiteboard. Det fungerar också. Mm. Men det är klart att hade det funnits en liten app eller så som kunde hålla reda på det, så hade det ju varit jättebra för oss. Du inser att du precis avslöjade vad ni gör på .se hela dagarna. Vi gör det när vi passerar kaffeautomaten, ska jag säga då. Hoppas att det är Danny lyssnar. Vi har kaffe-yoga och sen så har vi kaffe-alfabet. Mm. Men då kanske ni ska dra nytta av den nya algoritmen här. Jag kommer att testa. Och det är så många tjänster jag ska testa, så jag förstår inte hur jag ska hinna testa alla nya tjänster. Men skulle den inte kunna jackas in i någonting sånt som Wordfeud också? Mm. Ja, men precis. Men det kommer en mer allmän spelranking-sajt sen. Okay. Det är bara, jag tänkte att det var lätt i början att testa med någonting konkret. Sådär. Och det är nu vi ska sticka ett finger i ögat på dig för du säger att det kommer med ett öppet API också. Ja, men jag hoppas faktiskt med det. Speciellt just när det gäller nätspel och såna saker. Så skulle det vara kul om man kunde, om andra kan skicka in matcher och så returnerar jag ranking. Hur långt tror du hinner på 24 timmar? Någonting som går att använda. Inget API. Inget API i natt. Men... Det beror kanske också på hur länge vi uppehåller dig här. Ja, det ska bli spännande att följa. Men du var ju här förra gången också, hösten 2009 var det väl här, andra passet så att säga. Vad har du tänkt om från den gången till den här gången? Största två grejerna är väl, för det första så bygger jag på ett ramverk den här gången. Jag bygger på sand, så det ska väl spara lite tid i alla fall. Och sen... så har jag gett mig 17 på att inte fastna i grejer. När man börjar bli trött så blir det lätt att man liksom bestämmer sig för att det här ska bli så här. Och så sitter man alldeles för länge med någonting. Så släppa saker och gå vidare om det inte går snabbt. Liksom. 24 timmar är inte så långt. Försvinner lite tid i mat och bad och... Jag ska nog sova några timmar också, tror jag. Jag börjar bli lite för gammal för att... Men det är ingen som tvingar dig att bada.
Det finns duft på rummet har jag hört. Det är sant. Ja. Det är, metodiken, alltså hur jobbar du när du nu jobbar själv? Då är det inte tal om Scrum och Kanban boards och sådär. Utan nej, jag har en liten lista i mitt block som jag kryssar för grejer. Ett pappersblock? Precis. Ja. Papper och penna. Fungerar alltid. Nej, jag har aldrig fattat den grejen. Eller hur mycket? Jocke, du fick ju lite vatten i din dator här. Då har det varit bra med papper och penna. Ja, men det är ju en max. Att den skulle bara torka lite grann och sen funkar den ändå. Förutom att den inte hittar nätverket nu. Men det är, det är sånt som händer. Ja. Du kör själv. Varför det? Är det inte tråkigt? Men det är enkelt, snabbt. Om man ska göra någonting, speciellt i och med att jag reser en del så är det ju praktiskt och om man ska fortsätta med projektet sen. Det är klart man kan göra det på distans också. Men sen så tycker jag om att göra hela biten från back-end, front-end, form. Ja. Mm. Men det som blir skillnaden på dig och de andra det är kanske att de kan få ihop både back-end och front-end på ett annat sätt. För när jag har varit runt och pratat så är det väldigt många som har delat upp sig så. Alltså man har någon som är väldigt duktig på front-end och någon som är bra på back-end. Vad är det du satsar på? Försöker du göra båda delarna? Ja, jag jobbar egentligen med båda delarna. Ja. Min svaga sida är nog form framför allt. En formgivare behöver vi just nu. Ja, då efterlyser vi det då. Ja. Och det kan ju vara någon som jobbar antingen i Buenos Aires eller Italien eller precis, Japan. Eller kanske bra. Till och med någon som sitter här ute. Ja, men då hjälper vi dig att efterlysa det. En formgivare absolut. Till Marcus. Du heter Media Screen på Twitter va? Ja, just det. Ja, Media Screen, formgivare, fixa det. Lycka till. Tack. Kör så det ryker. Tack så jättemycket för att du tog lite tid att sitta här och prata med oss. Tillbaka till sackosäcken. Precis. Ja, vi ska hålla koll på dig. Du sitter väldigt bekvämt tillbaka lite. Här på ja, jag får se hur länge ryggen liksom klarar av det där. Ja. Ja, men igen, tack så hemskt mycket. Vi ska avrunda lite grann, Pernilla. Nu gör vi sändningsuppehåll i 3,5 timmar. Vi är tillbaka klockan 18 med nästa sändning. Då ska vi försöka summera upp lite grann vad som har hänt under eftermiddagen. Om det har varit några speciella happenings bland precis. Teamen här. Ja. Vi kommer också ha förhoppningsvis en parad av hackare som är beredda att komma hit och berätta lite grann hur det går för dem. Ja. Så klockan 18 nästa gång. Följ oss på Twitter. Hashtag 24HBC. Tack för nu. Ja, tack. Ses vi snart.